Hallå! Tänkte snacka lite om teorin om självkontroll. Och jag har baserat det här på en bok. Nu ska vi se om ni kan se där. Varför begår människor brott? Annars så använder jag oftast Sarneckis böcker. Och i min undervisning så har jag också Sarneckis böcker som kurslitteratur. Men där finns inte så jättemycket om självkontroll, teorin om självkontroll. Så därför har jag använt den här, Varför begår människor brott? Av Oskar Engdahl och Sven-Åke Lindgren. Tack så mycket. Ja, teorin om självkontroll. Eller snarare så här, teorin om låg självkontroll kanske man skulle kunna benämna den. För att teorin handlar om att människor som har låg självkontroll har större risk att bli kriminella. Och då ska vi titta på vad det här betyder, det här med låg självkontroll. Men vi ska börja lite grann i någon slags bakgrund här. Travis Hershey och Michael Gottfredson skrev på 90-talet en bok om där de myntade den här tesen eller formulerade sin teori då om självkontroll. Och det som är någon slags utgångspunkt, jag har tidigare pratat om någon slags grundpremiss för teorin, det är att människan är en njutningssökande eller hedonist. Människan alltså strävar efter behovstillfredsställelse och vi undviker sånt som ger oss smärta eller obehag. Vi är också kalkylerande, det vill säga att vi väger för- och nackdelar, kan man säga. Det är det kalkylerande. De här delarna är ju tydligt kopplade till det vi har pratat om här, som är den klassiska skolans grundpremiss, myntade av Beccaria och Bentham på 1700-talet. Det är ju samma sak egentligen här. Det vi ska se, så att man kan säga att det bygger på samma grundantagande, grundpremiss. Att människan har faktiskt en fri vilja och vi väljer utifrån vårt njutningssökande. Beccaria och Bentham pratade ju också om egoism och så. Men njutningssökandet fanns ju med där också. Och att vi är kalkylerande, det vill säga att vi kan väga för- och nackdelar mot varandra. Så där är en tydlig koppling. Det vi kommer se här är att det Hershey och Gottfredson menar, det är att alla människor har inte samma förmåga då att fatta kloka beslut, långsiktigt kloka beslut. Vi är kanske kalkylerande, men vi alla har inte samma förmåga att föreställa sig vad jag kommer vinna på sikt genom att leva ett laglydigt liv och vad jag kommer förlora på sikt genom att leva ett kriminellt liv. Och det som är då deras huvudtes bygger på det som står här, men det som blir deras liksom huvudtes eller huvudteori här, det är att om man har lägre grad av självkontroll, då har man svårare att skjuta upp sin behovstillfredsställelse. Så jag har svårare att liksom vänta i några år på behovstillfredsställelsen, utan jag söker kanske snabbare vägar till behovstillfredsställelse. Medan vissa människor har en hög grad av självkontroll och då har man förmåga att liksom ja, men pausa här lite grann. Jag fattar att det kanske känns gött för stunden att begå det här brottet. Men jag ser vad det här kan kosta mig på sikt. Och jag ser också vad jag kan vinna på att leva laglydigt. Så jag väljer ändå att leva laglydigt. Då har man hög grad av självkontroll. Om man då slänger in lite annan forskning här, så kan man säga att det finns forskning som visar att kriminella, de lever typiskt sett ett sämre liv. Och det här känns ju inte som raketforskning heller, liksom. Men vad är det då man har tittat på? Vilka faktorer är det som man då menar leder till kriminellas sämre liv? Ja, det är sämre hälsa, lägre inkomst, sämre ställning på arbetsmarknad, instabila familje- och vänskapsrelationer ska det ju såklart stå. Högre utsatthet för brott. Så, ja, det här är inte Hershey och Gottfredson som har forskat på det här, utan det är mer sentida sen. Men vad man kan säga ändå är ju att Hershey och Gottfredsons tankar om självkontroll, som ju handlar om att vissa människor har svårt att skjuta upp behovstillfredsställelsen, handlar också om att
Man har svårt att skjuta upp behovstillfredsställelse om man har svårt att föreställa sig den totala kostnaden för mig av att agera på ett visst sätt just nu. Om jag har liksom svårt att föreställa mig den långsiktiga konsekvensen, negativa långsiktiga konsekvenser. För det här, de här sakerna som man har sett i forskningen då, som man säger är ett sämre liv för kriminella, ja, men det är ju typiskt långsiktiga konsekvenser. Sämre hälsa kommer ju inte just nu, det kommer ju på sikt. Lägre inkomst är inte alls just nu kanske. Jag kanske tjänar skitmycket pengar under en kort period av mitt liv på min kriminalitet. Jag skiter väl i arbetsmarknaden, för att jag tjänar ju pengar ändå liksom. Alltså, jag har vänskapsrelationer. Sen har det visat sig att vänskapsrelationen, om vi pratar om organiserad brottslighet, att den är, ja, lite överskattad kanske. Vi har kanske en större problematik med nätverkskonstellationer istället, att det inte bygger så mycket på vänskapsrelationer. Så att, men man kanske tror att man har gott om vänner. Så. Det här med högre utsatthet för brott, det kanske man inte överhuvudtaget kan föreställa sig, eller man lever i den kriminella världen så det är så naturligt som man tänker inte på det. Så att alla de här sakerna är typiskt sett saker som ligger längre fram i livet, och du måste ha förmåga att kunna föreställa dig de här sakerna innan de har inträffat. Har du låg självkontroll, då har man en oförmåga, då har man inte förmåga att föreställa sig det här framöver. Liksom. Utan då ser man, nu kan jag vinna någonting på brottsligheten, och då gör jag det. Negativa konsekvenser ligger väl liksom inte, det har jag inte för mig just nu. Liksom så. Ett citat här från Hershey och Gottfried, sånt som jag då har, ja, det blir då, jag har snott det härifrån, så att jag har faktiskt inte läst deras egen bok. Det ger pengar utan att man behöver anstränga sig. Sex utan uppvaktning och hämnd utan att vänta på rättegång. Jag tycker att det var ett så pass bra citat så att jag valde att låna det. Tack så mycket. Alltså, jag behöver inte anstränga mig för att få pengar just nu. Och jag kan inte se de negativa långsiktiga konsekvenserna av den ekonomiska situationen. För där ser man att kriminella typiskt sett tjänar mindre pengar på sikt. Liksom. Det här bygger vidare sen på att det handlar inte bara om ekonomisk brottslighet, utan sex utan uppvaktning. Ja, det här skulle ju till och med kunna då förklara sexualförbrytares beteende. Har jag låg förmåga att liksom skjuta upp min behovstillfredsställelse när det gäller den sexuella njutningen? Har jag inte riktigt orken att göra jobbet med att vara schysst och trevlig och skaffa mig en flicka eller pojkvän som jag kan utveckla en sexuell relation med och så vidare, så kan det hända att jag helt enkelt agerar på impuls istället och begår ett sexualbrott. Hämnd, ja, det här vet vi ju jättemycket om idag när det gäller den organiserade kriminella miljön, att man har inte tålamod att, och kanske inte heller tilltro till att staten ska utkräva ansvar för någon som har begått ett brott mot mig, utan man hämnas istället själv. Man tar lagen i egna händer, skulle man kunna säga. Sista sliden här tror jag det här är om teorin om självkontroll. Det är ganska mycket, men det är en viktig och bra teori tycker jag. Intressant teori. Hershey och Gottfriedson menar vidare att alla människor föds med låg självkontroll. Och det här kan man ju känna igen sig från när man var barn. Att, det var inte så lätt att förstå att jag inte ska äta godis på vardagar. För att jag menar, hål i tänderna, nej, jag känner inga hål i tänderna. Nej, men de kommer ju sen. Och då måste man liksom ha förmåga att sätta sig in i det. Och det är väldigt få som har det när man är litet barn liksom. Så alla, eller de flesta kanske åtminstone, ja, men Hershey och Gottfriedson menar att alla föds med låg självkontroll, och det kan säkert stämma liksom. Ni vet, har ni hört talas om, det var en fråga, det kan inte ni svara på, men ni har säkert hört talas om det här marshmallow-testet, att man har testat upp på barn att du kan få en marshmallow nu, eller så väntar du lite och då får du två. Och så får de då en marshmallow framför sig som de inte ska äta upp. Och det där är svårt för barn. Det testas ju på barn som är några år ändå. Och där kan man ju ändå se att det skiljer sig. Vissa har lättare att skjuta upp behovstillfredsställelsen och då få två marshmallows istället. Andra har svårare att käka upp den första marshmallowen direkt. Så att det utkristalliseras, och det kommer vi se här också. Det är ganska tidigt i livet som den här grunden för självkontrollen läggs.
Alla föds med låg självkontroll, men vissa utvecklar en hög självkontroll tidigt i livet och andra fortsätter ligga kvar på en låg självkontrollsnivå. Som sagt var, det lärs in tidigt under ett barns tidiga levnadsår. Tidigt i livet helt enkelt. Man har sett, det här har man ju sett i annan typ av forskning, men Hershey och Gottfredson menar att föräldrarna är de mest centrala aktörerna i det här, att utveckla en självkontroll. När föräldrarnas uppfostran på den här punkten brister så ökar andra aktörers betydelse, till exempel skolans roll. Och där har man sett att skolan har en viktig funktion i att tidigt upptäcka avvikande beteende, tidigt upptäcka individer som har svårt med det här med självkontrollen. Och då ska man ge konsekvenser, men inte liksom så här bara hårda tag, utan det ska tydligt markeras att det är fel att kliva över de här gränserna. Men man ska samtidigt också visa stort intresse för barnen och verkligen genuint bry sig om barnen. Och barnen måste känna det för att utveckla den här. Då kan de faktiskt utveckla en självkontroll tillsammans med lärare i skolan eller personal i skolan. Annars är det föräldrarna som är de mest centrala. Så här har föräldraansvaret verkligen betonats. Det här är någonting som Hershey har tittat på tidigare. Ett 20-tal år tidigare. Så vi ska prata om en teori senare här som kallas för sociala bandteorin. Där Hershey också tittar på föräldrarnas betydelse och skolans betydelse och sådär. När man tänker på deras tankar kring straffrättsliga påföljder, så är det så att Hershey och Gottfredson menar att straffet är för abstrakt för människor med låg självkontroll. Så att hota med ett hårt straff, det har inte avsedd effekt. Det har inte en brottsförebyggande effekt, för att de som begår brott, de har så låg självkontroll så de kommer inte kunna, som vi har pratat om innan, förutse eller tänka sig in i de negativa konsekvenserna längre fram, utan de är drivna av snabb behovstillfredsställelse. Så därför så menar Hershey och Gottfredson att omsorg och rehabilitering och stöd är viktigare än en hårda straff. Det här har stark, hela deras teoribildning här har ett starkt stöd vetenskapligt. Man har sett i många studier att självkontroll är en viktig faktor. Däremot så riktas det, och det gör det alltid med rätta tycker jag, kritik mot teorier som på något sätt utger sig för att förklara all form av brottslighet. Man kan ju delvis säga här att alla människor med låg självkontroll begår inte brott. Alla människor som begår brott har inte låg självkontroll heller, utan det finns andra faktorer också. I boken här så pratar man om spänningssökande som en viktig faktor. Att individer som är spänningssökande, de som drivs av kickar på olika sätt, de kan också ha lite högre risk för brottslighet. Och att vara spänningssökande betyder inte alls att man har en låg självkontroll. Ibland snarare tvärtom. Alltså att jag kan verkligen planera och förbereda mig för att utsätta mig för en situation som ger mig en kick. Och då har jag ju verkligen liksom kunnat förutse hela situationen. Och jag kanske kan liksom addera eventuella negativa effekter i framtiden och ändå komma fram till att det här är lönt för mig för att jag söker den här kicken. Lite grann också så var Hershey och Gottfredson inne på att det är de här tidiga levnadsåren som är helt avgörande för den utvecklingen av självkontroll. Och det har man sett också att det stämmer inte riktigt, utan man kan utveckla självkontroll senare i livet också. Även om det möjligtvis är svårare så är det möjligt att göra det. Och sen kan man väl också se då att, som jag vill verkligen trycka på många gånger här, att försök inte hitta svar på komplexa frågor för enkelt, utan komplexa frågor har ofta komplexa svar.
Och varje teori för sig är inte så komplex. Alltså det här är ju inte raketforskning. Det här kan vi ju tycka är ganska common sense. Och det kan vi tycka om den klassiska skolan. Och det kommer vi säkert tycka om andra teorier som vi pratar om här också. Och förmodligen är det så att svaret på den komplexa frågan ligger i en kombination av många var för sig tämligen liksom enkla teorier eller tankar. Så förmodligen är det så att teorin om självkontroll har absolut betydelse. Det har man ju sett i forskning att det här, den har starkt stöd. Liksom. Men det finns många andra faktorer som också har stöd i forskningen som påverkar det här. Som jag har sagt så kommer vi prata om en annan teori som Hershey är inblandad i, nämligen teorin om sociala band. Och för att göra en liten koppling dit då, så kan jag säga att i korthet så handlar det om att människor som utvecklar sociala relationer med till exempel föräldrar, skola, jobb och vänner och så vidare. De har mycket att förlora på att begå brott, för att då raseras de här sociala relationerna. Och kopplingen hit blir då, och det här menar Hershey också, att kopplingen hit är att de här sociala relationerna, det blir då en kostnad. Så de som har förmåga, de som har självkontroll, hög grad av självkontroll, de kan förutse att det finns en kostnad framöver, är att jag riskerar att förlora mina sociala relationer. Vi var ju inne på tidigare vad det finns för forskning om det där med sämre liv för kriminella, att svaga liksom sociala relationer var en sån faktor då. Och då menar Hershey att det blir som en framtida kostnad, att jag förlorar mina sociala relationer. Har jag då låg grad av självkontroll, så kanske jag inte har den förmågan att se det, att det här riskerar att leda till sämre sociala relationer såklart. Men det finns ändå en koppling där, tycker jag, till sociala band som vi ska prata om längre fram. Och som jag har sagt tidigare, en tydlig koppling också till den klassiska skolans tankevärld som vi har pratat om tidigare i den här lektionsserien. Det här var alltså teorin om självkontroll.